Äntligen har vi kommit igång med vårt nya vård- och omsorgsboende i Täby kyrkby. Platsen har en lång historia av omsorg och omhändertagande. Det nya boendet kommer att heta Johannas trädgård. Och Johanna var änkan till prästen i Täby kyrka. Verksamheten som idag bedrivs i Ångaren och på Allégården utav kommunen, den kommer att flytta till Johannas trädgård. Den personal som idag jobbar där kommer att flytta dit tillsammans med de utav våra äldre på boendet som önskar att följa med. Hemsö är byggherre och finansiär och ägare. Sen kommer Täby kommun att förhyra äldreboende och bedriva verksamheten. Det här är nyproduktion, så då kan vi ta tillvara på dagens teknik och dagens lösningar på hur man bygger ett effektivt men också ett hemlikt äldreboende. De flyttar in på historisk mark. Det är ju Täby kyrkby med all den vikingahistoriken som finns. Det har ju stått här en gammal äppellund och en gammal bagarstuga, och de kommer bevaras i projektet. Äppellunden kommer planteras om lite grann för att bevara en del av den äppellunden. Bagarstugan kommer att renoveras och återställas så som det var tidigare, och verksamheten kommer att kunna använda den framförallt kanske sommartid för som ett slags orangeri eller liknande. Och nu ser vi fram emot inflyttningen hösten 2022.